min lillebror på telefon här. Så jag får inte skjuta ner. Har du gjort något med i världen? Ja. Är du med i det? Det här är så jävla. Du ser mig. Ja, det är det. Ser inte ditt namn. Ser inte mitt namn. Like, prenumerera, Epic Games bäst, skriver ner i kommentarerna. Vad är du då? Varför? Nu såg jag dig. Varför fick jag dig? Men vi får inte ha spammen.
Du kommer nog inte Nej, jag vill skydda rent. Du kör bil, du kör bil din far. Någonting om hur du bygger. Wow.
dai, Tony, succede a me. Ah, sono di fuori.